välkomna till Älvsborgs kyrka och till veckans karantänkonsert. Det blir musik av Jenny Hettne, Madeleine Isaksson och Sven-Eric Johanson med Gageego, en fantastisk ensemble som bildades 1995 för att utforska ny musik och att göra den tillgänglig till en bredare, vidare publik. Och vi är väldigt glada ifrån Orgelakademins sida och ifrån församlingens i Älvsborgs sida för att Gageego vill vara med i vårt försök att bjuda på levande musik i tider när nästan alla konserter är inställda. Att ge musiker en chans att musicera det som är vårt liv och att kunna spela för alla som längtar efter levande musik. So warmly welcome to Älvsborgs Church and to the quarantine concert of this week. We are up to a real feast. Music by Jenny Hettne, Madeleine Isaksson and Sven-Eric Johansson with the Swedish ensemble Gageego, an ensemble that was founded in 1995 to explore and make contemporary art music accessible to a wider audience. And the musicians form a group that is considered as one of the foremost Swedish ensembles, touring internationally and recognized by all people around the world working with new music. So it's a great pleasure for the Organ Academy that has had the honor to have Gageego as a partner for several years and for Älvsborgs congregation that you join us for this week's quarantine concert with this wonderful, exciting program. Det är musiker som jag nämner vid namn nu som ni kommer att få möta, vi kommer att få höra ikväll. Vid orgeln sitter kvällens solist Ligita Sneibe. Och vi kommer i de två följande verken att få se dirigenten, höra dirigenten Ray Munakata. Violin spelar Öivor Wolle och Helena Frankmar. Viola Tula Fleivik. Cello Johan Stern och kontrabas Thomas Alin. På flöjt får vi höra Anders Jonhäll. Och trombon spelar Endre Vetos. På både piano och harmonium kommer Karin Birgersson att spela. Och slagverk, vi har en rik uppsättning av slagverk här. Där får vi höra Jonas Larsson och Martin Ödlund. En fantastisk ensemble. So it's a great pleasure to welcome all these musicians that form Gageego. And I mentioned all of their names. Now you will hear and see them as we move on in the program. And in the first work, Ligita Sneibe is organ soloist. The first organ concerto by Sven-Eric Johansson is particularly exciting for me to hear tonight. Sven-Eric Johansson was organist here in Älvsborgs church and one of the leading composers in the 20th century in Sweden. And he created this organ concerto when he was also thinking about the future sounds of the organ. Sven-Eric Johansson skapade sin konsert när han tänkte hur skulle framtidens orgel klinga? Och liksom musik och instrument växte fram samtidigt parallellt. A few hundred meters from here, Nils Hammarberg had his organ workshop. A very special inspired organ builder who thought about sounds and developments in new aesthetics. And he built this instrument in 1959 for his parish church, but also for Sven-Eric Johansson. And the sounds that Ligita is going to bring out of this instrument tonight really match the ideas, the structures of the music. So it is also the first time that this organ concerto is played in its entirety here. Det är första gången som Sven-Eric Johanssons orgelkonsert spelas med den här orgeln i kyrkan med en professionell ensemble som Gageego här. Nu är det så att vi har en presentatör från Gageego-teamet som heter Esaias Järnegard. It's a great pleasure to introduce the moderator for tonight's concert,
Esaias Järnegard, composer and member of the Gageego team. So, Esaias, please join us here. The floor is yours. Tack så mycket. Nu fick vi en fantastisk introduktion som var kring kvällens första verk, Sven-Eric Johanssons orgelkonsert. Men i övrigt så kommer ni få höra musik av Jenny Hettne som är född och uppvuxen i Göteborg och som faktiskt skrev detta stycke under sin studietid i Göteborg. Vi kommer även få höra Madeleine Isakssons musik. Madeleine Isaksson är tyvärr inte, jag har inte hittat någon direkt Göteborgsanknytning till henne. Men Gageego älskar att spela hennes musik. För den insatsen gör vi i alla fall. Men jag kommer att prata mer om deras verk senare. So just to mention, Gageego will perform music by Jenny Hettne, a Gothenburg born and educated composer who now lives in Stockholm, and music by Madeleine Isaksson, who now since many years lives in Paris in France. But we will begin with Sven-Eric Johansson's organ concert. And you've already heard some words about the organ, so I will not mention too much more about that. You will hear traces of Paul Hindemith, I would say. You will hear also, the piece was composed in 1946, in the beginning of his career, but you already hear here is kind of eclectic style, where things emerge and develops in his own way. He was often referred to as the Salvador Dalí of Gothenburg. Perhaps mainly because of his mustache, but I think for more than that, because he was a big artist, so. Första verket ikväll, orgelkonserten. Man kommer höra spår av Paul Hindemiths musik, men framförallt av Sven-Eric Johanssons särägna stil, där väldigt många olika saker möts, men han går alltid sin egen väg. Han kan börja någonting i 12 ton, men sen vill han gå någon annanstans. So with great pleasure, Ligita, Sneibe on organ and Gageego. Thank you.
kvällens andra verk, Ici est ailleurs av Madeleine Isaksson. Här är annorstädes. Det är tre längre satser som ramas in av en prolog och två interluder. Det finns en triptyk av foton av konstnären Jean-Louis Garnel som utgör en inspirationsfond. Men det är musik där framförallt en sak kommer till mig, och det är att sväva. Det är som om musiken svävar ovanför en imaginär horisontlinje. Som om de olika satserna utforskar olika, låt oss säga, gravitationstryck. Hur vissa svävar uppåt, mer ballongartat. Andra trycks ner mot marken. The second piece of tonight is Ici est ailleurs, Here is Elsewhere by Madeleine Isaksson. It is consists of three longer movements framed by a prologue and two interludes. There is an inspirational backdrop by the artist Jean-Louis Garnel, a triptych of photos. One thing comes to mind, especially in the music for me, and it's to levitate or to float. I feel like it's these six movements, you float around, and it's like the different movements explore different kind of gravitations. Sometimes I am floating upwards, and sometimes I am being forced to the ground. Mot slutet av sin egna verkkommentar skriver, eller understryker Isaksson, detta med att verka i olika kulturer, att leva med olika språk. Sist jag träffade Madeleine så var det i Souls gatuliv. Och det kan tyckas som en tanke, men faktum är att Jenny Hettens musik som vi hör senare, henne träffade jag senast också i Soul. Nåväl. Hur som helst så är det märkligt att tänka sig i dessa dagar då vi inte befinner oss i Souls myllrande gatliv eller i ett myllrande gatliv överhuvudtaget. I princip så tar väldigt mycket tar plats i det virtuella. Som sagt, titeln Ici est ailleurs, här är annorstädes. Kan det bli mer talande bilden vad detta är? Men det handlar också om konsten i stort. Isakssons musik, att lyssna till Isakssons musik är att drömma sig bort till ett land där fantasi råder. Och det hör ju till konsten till oavsett pandemier, oavsett om man är tonsättare, musiker eller publik. At the end of her own program note, Isaksson talks about living in different cultures, between different languages. And her title, Ici est ailleurs, Here is Elsewhere, is also fitting for the whole situation in which we are in, where we listen to music virtually or in very small portions inside of a space. And we long for this moment where we can come together. But at the same time, art is also this. It is always to dream and to be part of something which does not exist. And it doesn't matter if it's a pandemic or not, as a composer or as a musician or as a listener, we still dream. And now we welcome Gageego and conductor Ray Munakata for Madeleine Isaksson, Ici est ailleurs.
Thank you.
Thank you.
Kvällens sista stycke är Jenny Hettnes Backdrifting för fem instrument. Jenny Hettne kom att under sin studietid göra en kortare resa, eller ursäkta, längre resa till Indien, vilket kom att påverka hennes musik väldigt hög utsträckning. I kvällens Backdrifting så får vi möta Indien genom fantasirika transkriptioner av olika fältinspelningar han gjorde där. Framförallt i första delen. Men detta ställs mot en slags tolkning av Radioheads suggestiva popmusik. Och lite annat. Enklast uttryck kan man säga att vad man hör i första delen i vad man ska säga, de indiska transkriptionerna är fem väldigt disparata instrument. Man hör alla olika, de går åt olika vägar och håller på. Medan i andra delen så framförallt väldigt tydligt manifesterat genom förflyttningen av pianisten till harmoniet. Plötsligt så börjar allting komma samman och musiken blir en organisk klangkropp. In the last piece of tonight we will hear Jenny Hettnes Backdrifting, a piece which is much inspired by her travels in India. The piece consists of two sections, you could say. One in which there are transcriptions of field recordings from India, and the other half of the piece consists of a song, Backdrifts, by Radiohead, the pop pioneers. And what you hear initially is really five very different instruments. But somewhere along the way, something shifts, and the instruments begin to merge with one another. And it's, in many ways, exemplified by the shift from the piano to the harmonium. But not only in this, but also in small details. To give a poetic image, I find myself, when listening to this piece, that I begin to listen to the constant pedaling of the harmonium, for the mechanical pedaling of the harmonium. This very airy mechanic sound, which almost becomes these rhythms of these electronic reverse rhythms of Radiohead. And then suddenly, these begin to shift and morph or transform into the ensemble. And you hear all of these kind of colors take on other shapes. So, once again, conductor Ray Monakata and Gageego. Thank you.
hjärtligt tack till Ray Munakata, Gageego och Gageego och Ligita Sneibe. Fantastiskt program, klangrum, verkligt olika klangrum som vi har fått vara med att besöka. Thank you so much, Gageego and Ray Munakata, Ligita Sneibe, for this wonderful concert. Spaces with sound, very different characters that you allowed us to enter tonight in this wonderful concert. And the Quarantine Concert Series will be back next week in Vasa Church with an organ concert with Karin Nelson, late romantic music with Elfrida André, Emil Sjögren, and improvisation on the newly renovated Lundén organ from 1909. And the week after that, we are back in Älvsborg with music of our time again. So if you want to give support to the series, to offer live music and give musicians a chance to play, please do not hesitate to donate to the Quarantine Concert Series. Lämna gärna ett swishbidrag om du är i Sverige. Det hjälper oss att fortsätta att bjuda på levande musik och ge musiker en chans att spela. Också få intäkter för alla frilansmusiker i dessa tider. Tack för ikväll. Thank you so much again. And maybe, although we can keep a little bit in distance, maybe all of Gageego members would like to come forward so we can give you a final applause for tonight's wonderful concert. Ray, everybody come here. And Ligita, maybe you come down too, right? Everybody coming down.